Tjena, gott folk. Ja, hopps det är bra med er. Jag tänkte som så här att jag gör lite filmer under säsongen med drönare. Alltså ren drönarfilm och musik. En del material har ni ju sett och en del material har ni absolut inte sett. Och det är så att det finns en del filmer som aldrig blivit av. Men det har blivit inspelat med drönare. Eller från drönare. Och jag tänkte jag skulle dela med mig av det här materialet till er. Så att det kommer att bli mer längre fram. Men vi börjar med vårdbruket. Den här filmen är filmad med en minin. Som den första minin jag hade. Nästa film så är det material som är körd med den andra, den nya Mini Pro 4. Och ni kommer se en stor skillnad i hur jag filmar. Men jag hoppas att det är till godo. Och ni som inte tycker om drönarfilmer med musik, låt bli att titta. För det är vad det blir. Men ni får ha ett bra så hörs vi och syns. Och det kommer mer drönarfilmer. Det här är bara första delen av vårbruk 2024. Kommer en till. Men vi syns. Tja på er. We'll be right back.